ordentligt dårligt att vara mittendiklom. Heldig att vi slått när vi lojar i Zarepta. Det var ordentligt fantastiskt att komma möta Zarepta som är viktigt om. Och vi ska så här ha en stor boðskap i kväll om Orð Guds som är ämne jag levde. Och jag vill också bara börja med att fortälja för er praktikera. För ofta det är gånger för som det ser att det får inte fri för att veta hur det kan man göra. Man blir tåsa. Ja, men jag är Dina Bäck och jag är skala. Och jag är 21 år och jag är lärarskola. Det gör jag sitt förra vikna. Och så resten av veckan så arbetar jag av nätnån. Så jag har en hemsida som heter VAKURLEIKI.FO. Och här ändamålet är att fortälja ungdom och fötterna om Jesus och hans år. Och det var så ändamålet början med något stockligt. Men nu är det också så gammalt så mycket. Det är ordentligt stockligt. Och det som jag också säger att vad som är kväll. Det är Orð Kristus är. Vad är det? Och vad mest är det? Det här var ett vers som ständer här. Det säger lät i Orð Kristus är bygga rikliga mitteltickare. Så det är de ödla visdomar, lära och använda för annan. Vi salmon, lovsång och andlig visdom och sen inte engelsliga görsliga för goda. Så jag säger, vad är Orð Kristus är? Och vad mest är det att det ska bygga rikliga? Att den här vuxna kan mest är det? Och Mario också hugger det till versen som Mario omträdde med. För att omträdde en budbärstre. Jag också om de fyrstu åren som är Orð Kristus är. Vad är det? Och vi vet att Kristus, det är detsamma som Jesus. Så vi kan också kalla det Orð Jesus är. Och vi vet att Jesus är god. Så kan vi se Orð Guds eller hallå, hej. Det är också rätt. Ja, så måste jag höra det. Men Orð Kristus är detsamma som Orð Guds eller Bibeln. Och vi kallar det vanliga Bibeln. Vi har det som år, det som jag återtar sig i morgon om Orð Guds det är så gott och brått. Vad det är. Och ja, det är trýst. Och jag också med det att bygga rikliga, vad är det? Att bygga rikliga kanske inte som vi brukar som jag. Men vi ser ofta, jag känner mig som hemma. Jag känner mig väldigt hemma. Följer ordentligt höjr till. Det brukar ofta att jag hemma eller en fällskap är väldigt följa på som en part av det som vi känner vi. Och som man ser i versen om att Orð Kristus är öjr att bygga. Att öjr känner sig hemma i mittelåkare. Där jag säger, det här hör till. Och i mittelåkare kan så vara i åkare livet. Som spurningar känner Jesus eller Bibeln Orð Guds sig hemma i åkare livet. I åkare hemma eller åkare familjer. Och det var som vi åkare fritid utgövet. Så vi gör fritiden. Åkare livsatland. Eller kanske åkare till den här tjejdan och kanske till det förhållandet. Eller vi sitter stök och vi tycker stäckarliv eller singleness kallar man det som. Så som det bor är Kristus en pastor av tog. Och det kan bara till Sverige på. Känner Jesus eller känner Bibeln sig som hemma och vi tycker livet. Vi går till livet. Och vi tycker som det välja. Ja. Och det är också det första som vi har fått till oss. Arbetet oss om att följa Jesus i efter och att leva vid han så är det oj Jesus och bor Jesus och jag kan leva och jag kan hjärta. Och det kommer att vi säger ja tack vid Jesus. Liksom till den cykliska sövna och mannen i krossen och smäcksen av Jesus. Och han sa att han var syndare. Han sa att han var råttsnäver. Och han sa att mitt liv är livet för jag också görs. Och så avvärst var att han var näldur i händer och fötter där så han slapp undan det. Och han sa han var syndare. Och det är akkurat samma vi och människor. Vi där synda och vi där näldur i händer och fötter. Vi där synda så mycket att vi kommer att göra och göra själva. Och det enaste vi kommer att göra är att göra som rådsnämnt. Råpa av Jesus och säga Jesus,
menneskelig liv. Kom inn i mitt liv. Og så Jesus svarer til vi blir han så sier han, og i det skal jeg komme inn i mitt liv. Og så sier kanskje man ikke kan heve å bli Jesus komme inn i det liv, men hvis de opplever det som ikke gjør det, så overkjent at de gjør det. Det er så tydelig meg at de gjør det. Og kanskje opplever de kan ha vennfolk som mangler at blir Jesus komme inn i sitt liv, så det er en tid på noe litt for dere vidt fra dem. Så ja, vi må si ja takk. Og kjenne stopp. Very important. Til det er tydningen med seg avgjør til nærkant vi kommer å gjøre. Nemlig at si ja takk til Jesus, at velge Jesus. At lurt etter hans året. Og hans året er det som et høyre gjennom bøkene. Og jeg vil si det at har vi da sagt ja takk til Jesus, så kaller Jesus at de som har sagt ja takk som er lærersvenner. Vi leser i Orð Guds bøkene at Gud byr deg komme og fylge av seg, at ta opp krossen for å fortelle øremennesken om Jesus. Og så det Jesus sier ferdig ut og gjør ødelig flakkaslag for mine lærersvenner. Og det er det samme som han sier også som kyrkene, han sier ferdig ut. Og han sier fortell dem om hva jeg har sagt ikke om i bøkene. Men jeg også det at en skjedd for å fortelle øremennesken om Jesus, eller vittne om Jesus, til at vi kjenner Orð Guds. Vi må kjenne Orð Guds for at vi kan leve Orð Guds. Vi må kjenne Orð Guds for at vi kan fortelle øremennesken om Orð Guds. Og vi må kjenne det, og da er versen i bøkene for å kunne fortelle øremennesken om veien til krossen. Jeg også om her er det som forteller eller gjeva en ørn av bøkene, og tenk å fortelle om glede boðskapin til å kjenne bøkene, til å lese bøkene. Så. Og et som jeg også trett, det er at har vi gjør flest, vi våre lærersvenner gjester, så har vi finnet et nytt liv. Og her kan nytt livet, det er ikke som det gamle livet. Det kan nytt livet, det er som en batteri. Kan man lades opp for at jeg kan lyse. Og så sier jeg at for at vi kan være ladet opp, så må vi lese Guds ord, som skjer. At man lader seg i Orð Guds. Vi må lese Guds ord for at vi kan lyse. For at vi kan fortelle øremennesken om Jesus. Vi må kjenne Orð Guds. Vi må lese seg daglig. Det må være passer av livet. Og det er liksom en iPhone. Jeg har ikke iPhone, så jeg har ikke kjøver. Så jeg føler det litt langt. Men det skal jo bli folk si at en iPhone har jo vært slekt, det er jo ikke batterier av, så kunne vi ikke bruke den. Det vil si at hun gjør om det litt da. Det er ikke man kan bruke den som en kjørebrett, kanskje. Man kan rette det. Men hva skal man bruke den til? Det er hun har ikke batteri. Hun kan ikke gjøre det som hun gjør til å gjøre. Hun mangler batteri. Og hun teker plass i lomma om taskene, og hun kan være via på noen erstatning her, men hun gjør ikke det som hun akkurat gjør. Og det samme vi også om at vi må lese Guds ord. Vi må fylle på med Guds ord, for at vi kan gjøre det som Gud har akkurat at vi skulle gjøre. Nemlig å fortelle øremennesken om Jesus. Så til bare, og det kan vi bare gjøre det vi leser bøkene, det vi leser bøkene. Og det er klubbo, ja. Tror jeg at han vil lade seg, han vil lise Orð Guds. Og jeg også med det at vi har gjort en bøkene Orð Guds, at vi har vært samfunnet god. Og vi høyre Guds rødt, minst at jeg var yngre, så vi har fokusert på at høyre Guds rødt. For hvordan kan de høyre Guds rødt? Og vi lærer seg at han er i gjort bøkene. Til god å skrive alt det som han ikke har fortelle på. Han skriver det her. Og som han sier, Lord, please talk to me, ja? God, snakka med meg. Og så sier God gjør selv. Og at det er ofte det som vi gjør, så God snakka med meg, og så bøyde han atlaten. Og et år det sier nemlig det enskene at vi vet ikke rett å si God, hva er det, hva snakker du selv med det bøyde han atlaten? God var seg vi oppom kreppende bøydene, og så er det samfunnet God. Bia, vi lesa, vi bia. Og jeg husker meg til at det er så fantastisk at Gud som har skapt alt.
han den ultimativa höjlan. Han så klok och han skapat allt och han gjort allt och han vet allt och han allt. Okej, hetta är det som jag ska förtälja människorna som älskar så mycket att jag vill lära mig en sån. Hetta är det som jag ska förtälja dem och hör då i Bibeln. Och han säger att jag huskar att det är så många och råkar de flesta de kan öjna Bibeln eller kan känna av Bibeln eller få av Bibeln. Och så ligger Bibeln bara något på dem. Det här som god, det gör så mycket ömärkt att vi får ju att göra oss. Det är som man säger, det här hon sagt om allt möjligt som ösning människor är ganska finna fram till det. Man säger att det är viktiga samtappar i Bibeln. Det är som inte det skulle skilja och komma att sucha. Så jag vill säga att jag vet att vi ligger Bibeln bara något och vi läser det inte. Så jag säger vi kommer att ladda upp, så jag säger vi kommer att samla det god, så jag säger han kan ta sig vi kommer och vi kommer att förtälja öronen om han. Så jag säger vi kommer att höra sig det. Och jag vill säga att jag tar vi läsa Guds ord, tar vi höra han ta sig vi och tjäckna på Bibeln. Så är det akkurat som ett träd. Det är som ett träd som fäster sina rötter i Bibeln. Och ett träd, det här löjder efter mineralen och vattnet och syr upp. Och så får det avväxt, det kan blomstra. Tar vi läser Guds ord så är det akkurat som ett träd. Vi får krafterna ur Orð Guds och vi kommer växa. Och vi kommer få det som kallas avväxt andans. Och vi läser ett annat i kärleke och i Galater 5, ända här. Att det kärleke, trofäste och göska. Och det är det inte som kommer att vi läser Guds ord. För Guds ord är inte bara ord, men det är kraft. Och då säger jag till att här vi läser Guds ord så är det akkurat som att få en lutja briller på. Det betyder en lutja egen. Det betyder inte bara som vanliga människor, men det betyder att efter höjden som Guds bön. Och så är det som vi lär oss det som Gud säger. Och då säger jag att tar jag läser Bibeln så kommer jag skilja Guds verk bättre, det som han gör i Golgata. Jag kommer skilja mig själva bättre, eller kommer skilja Guds atlan i mig. Och jag kommer skilja om människor. Jag kommer skilja hur det strujas, hur det gör det som det gör. Det är gående med och tar det synd nog med. Jag kommer skilja till bättre och kommer skilja Guds kärlek till bättre. Och det gör att jag kan älska dig eller kan välja älska dig och istället att jag är min fortsätter eller inte älska dig men hatar mig. Det gör Jesus. Och jag husker om att det är inte alltid så lätt att börja läsa Bibeln. Jag säger att the more you understand, the easier it becomes to understand more. Så säger jag att more skiljer, more lättare börjar det skilja mer idag. Vi ser ofta att more man läser Bibeln, more kommer man skilja. Men jag husker också att vi må minnas till att Guds ord är Guds ord. Det vill säga det är god som du skriver Guds ord. Tar vi sig att tog är att läsa Guds ord och be han lätta våra hjärta upp. Vi anlägger han, ska han nog göras. Vi också omkring så han lever på Bibeln så läser han ett ord och så säger okej, jag fick snägt på sjö. För man kan det vara att det ganska tydligt inte ha givet på något tog eller läsa versen var en öjnaffär eller skriva några tankar nyer. Så säkert tog jag det som det sker. Och det går för att det är länge till början. Ganska på så är det lättare. Det är vanligt att vi skulle tänka om ett möte att teker tog. Och så är det att vi må minnas till ett heiligt. Läs Orð Guds att teker tog. Men Gud ska nog skäda livet för oss om vi ber han och stöd tog jag. Ja, och jag ser att skjärt att fettla sig i Orð Guds. Så har vi den hela dagliga här vi möter en stor ting om. Och det kan bli en skola, men att träffa så har vi ett flytväg. När jag går ner en läsning, det är Facebook, det läsa, till att tonlägga, det är YouTube, Instagram, och det är allt som fyller oss. Och då slår jag sig att tar vi tar ett glas så kör vi ett vatten och vi träcker där och vi vet att det är vatten. Vi kör inte sand och i ett edik och i ett olja. Vi vill inte träcka det, vi kör vatten till vi lättare kan träcka vatten.
Vi hvis omkring de andre lever, så halder vi at vi kan lese Guds ord, og skulle bare gjøre akkurat det som vi vilja ved henne flyttina, og halder vi stadig livet som skipande. Det er sånn at man sier, for jeg lyser vatten i, og så får jeg sprøyta masse av sand og olje, men det får vatten, det smaker som vatten. Det er ikke ordentlig, da. Og det ser vi antall av livene at vi må lese Guds ord, men også med kjøkken dagen er det tydelig mye at vi velger vi bort hva vi fyller opp vi. Vi er så særlig om tannløg, og ingen som sørger ned nå. Og akkurat hos det kan være en lort etter andre tannløgene. Og jeg er helt for egentlig at det var sånn. For gamle tannløger, til å ikke over. Men det finnes også tannløger, sjanger, eller kristner, som går stille som hopp og rapp og så videre. Så jeg husker til at jeg røynte til å lage maner, eller lurt etter andre tannløgene. Og det brukte å møte det. Det brukte med tankevogn, og det brukte med et malbord, og det brukte også med et ertbord. Så jeg husker at jeg nærmest ikke kan huske om tannløg lurt etter. Kan du prøve å brøyde det i en mann og sutja hva det avgjør mitt liv? Eller hver vike for kanskje, eller en vike. Bare prøve. Så det brøyde så med for den. Og her er det alle mødre tannløg og døkker. Jeg skulle skrive det på her, men og høyla seg så fra under VAKURLEIKI.FO under omnallet. Så når tannløg så kunne det noen tannløger, annars kunne det også spille om når det var en sending som et connect av Facebook. Det var også noen innskar tannløger, som de kunne få 8 av. Annars kunne det alt spille. Og så husker jeg også om YouTube. Her er en YouTube-kanaler som de kunne FYLG, og også som jeg husker om at det som man trýster mest av, er det som poppar først fram. På Facebook, Instagram og YouTube. Det er nok så avdugende. Så hvis jeg lurer etter The Voice ofte, så er det det som kommer fram. Så jeg finner det av at det som man lurer etter, det er det som først kommer fram. Så det er nok så rannsakende. Og også at her det som enda var at det som sørger først, og det som i Finland vi er andals tilfell. Og her er ikke for gøyver, nygger YouTube-kanaler som Joseph Solomon, hvis du kjenner det, Telefon og Jefferson. Det er det godt at FYLG så kunne fylle seg vidt til det er ofte finner noen videoer som vi tenker om det til. Veldig heldig til enn også annet som er nybrødende. Da ser man vi Instagram, Facebook. Jeg har spørsmål valgt at omfollow at det er bortløst. Men sånne folk som legger seg inn hvis tilfellet som er nybrødende og valgt at FYLG som Videoið kan være mer til oppbygging og få meg at ikke fettla. Det er også alt det som vi sørger av Facebook, det er det som avgjør på tanker. Og vi også at en samfunn som det er som faktisk er litt av urskjønt. Og jeg også annet at det kan være nybrødende hvis det er veldig for nybrødende. Så jeg også at vi tar bøkene på et år, men vi møter oss i øren ting på telefonene og SMD, og jeg husker meg til at jeg gjør alt til at jeg kunne fire som kan være suksess. At jeg kunne klare det vel, og ikke se meg opp for at jeg fettla, eller det første. Så, ja. Og jeg husker meg til at verset sier lærte over Kristus er bygge rikelige. Og at bygge rikelige er å kjenne seg høyma. Det kan man ganske si, ok, det er som et husfolk. Det er et husfolk også. Og det er ikke bare en som kommer videre, men det er en som bor vanlig og som kjenner seg hjemme. Og jeg husker også noen at et husfolk, det er ikke en som man blir så samtidig med fyri lutaði, det er også avslappende da man kommer hjemme. Men hvis man får en gest, man skal mamma ikke gjøre, men kanskje det er rota, og så står det til kømmer som er rotlig, og så hvis det ikke kan være rotlig, så blir det gesten ikke kjøpt med tilkommerne, men hin, ja. Man røyner halda pekt, man røyner halda alt perfekt. Men mot til et husfolk, da blir det inn. Husfolket ser også til rommet som er rotlig. Og husker meg til at Jesus, Guds ord, man kjenner seg som høyme i akkurat løyve. At det slipper inn, og også til rommet som er perfekt. Vi vil si at ofte når vi leser Guds ord, så kommer vi til å få rakt. Vi vil sutja, hva skal det passer, eller her er også noe liv som er brøyta.
Og vi dør ikke at lukka Jesus og sier ikke kom noen inn, eller vi har noen øyne som ikke vil du skal sutja. Men vi dør ikke sier Jesus kom inn, kom og brøyd mitt liv. Og de kan lese en søv i Lukas 10, og her det en forsier som bjør Jesus inn. Og han sier, ja, du kan godt komme med gestur som det som bjør Jesus inn sundag, sier, du kan komme med det. Eller du kan godt komme med kveld sundag. Og han gjør ordentlig pent, og han gjør en nattrabord, og så reiper han for Jesus, og gjør han og en kvinne kommer inn som sinta. Og tror han som vasker Jesus i tarnsøymen og sier, hun vet at hun sinta. Og Jesus sier ved søymen, jeg spyrer henne som, har du ikke skilta? Han kvinna, hun bjør meg inn i sitt liv, og hun vet om hun sinta, men hun vil stadig komme inn. Hun ikke bare funnet for salto, men hun blir komme inn i mitt liv, så hvis det kan ha noe avvarskam av henne. Viser det at det bare husfolk som kunne ha noe avvarskam av et høym. Gester kan komme inn fra det ut, men husfolk kunne vi at hjelpe til å lute. Liksom at Jesus var kunne komme inn i vårt liv, kjøpe bøytene, at oppbygge oss. Og jeg ser at arbeidet til øyne her vil ofte falle, her er sint, her vil det bråten. Så ta i det svøyer, eller ta i det stinker til å lese Guds ord. Ikke bare Jesus ut, men si Jesus kom inn, kom og brød på mitt liv. Og kom og lek til sær som her som det bråter, og her som det skiter, her som det sært. Og det som Jesus innstyr. Alt som han innstyr, er hjelp av oss. Og han innstyr han og avvarskene fra liv. Så som spør jeg at kjenn Jesus og Bibelen, hans ord til som høyre til fra livet. Det er bare de som kommer ser på det. Og det er bare de som kommer velge at Jesus smager av en stor parsa til fra livet. Og jeg også for bortkommende, så det er ferdig spørsmål, så er det alltid, Jesus kan alltid få møyre til livet, han kan alltid bygge møyre, jeg kan alltid bruke møyre til i hans åre. Vi vanligvis sier det samme. Og jeg sier til at øyne, hvis jeg ikke leser, begynner vi det små, at jeg kan si, ok, det er veldig mer som det fri å lese minimum 8 vers på det. Og hvis jeg leser 8 vers på det, så kan jeg si at, ok, så er det fri å lese 5 vers på det, kanskje omforklare en kapittel. Jeg klarer det først, men ikke alltid. Jeg tar for alltid atter til å lese minimum 8 vers på det. Så vet jeg at jeg har unga beskyldning. Selv hvis det er 20 eller 4, så vet jeg, ok, 8 vers, det klarer jeg igjen. Så. Og så tror jeg å si at Jesus bor i livet, han er pastor i livet, så gjør det alt lettere. Så tar vi strøyest, som gjør at vi ikke strøyest ensamhet, men Jesus han kan strøyest fri og kom. Og tar vi i vengen, til stora, som det kan større til stora, så kan Jesus være vi og kom, og han kan ta fra stora. Du ser det at tar vi kjenner på to, så kan Jesus fylle oss med sin orde. Og jeg sier at Gud innstyr at gjør oss så medelig, og han giver oss sitt ord. Og han innstyr at gjør oss rydelig. Og jeg sier at så ofte vi mennesker vil lese og si at han har hatt frukt, men jeg vil ikke ha mer. Jeg leser 2 vers eller 4 vers, men jeg skal ha frukt, jeg vil ikke ha mer. Og Jesus stender, jeg vil gjøre noe sånn, jeg vil gjøre noe sånn, jeg vil gjøre alt det som jeg sier hjemme. Vi sier nei takk, jeg vil ikke ha mer. Og det er også gjerne at det er vi som sier nei takk, at det er vi som sier jeg vil ikke ha mer. Jesus ikke gjør på sånn, så rydelig. Og han innstyr at dere hjerte skal fylle iver i hans kærlighet, i hans åre. Han innstyr gjør på en iverskått, til å si mer enn nok. Og meg så ikke det bare Jesus skal være en gestur. Han skal bare være sånn det. Ikke hvem det. Og Jesus han tror etter at vi har hvert hus for han bygge for og komme inn i det rommet som skiten og som bråten. Han ikke gjør sitt år at vi skal komme og kjenne ham og slik god og rydde som han vil gjøre oss.
tror Jesus rikligt lära en bara gestor. Släpper man känna sig som hemma. Vi tycker själva det. Här är en bön. Jag skriver man till några kvinnor som läser nu. Jag kan börja den som passar lika om, men jag känner Jesus kom och bygg rikligt. Jag vill att du ska känna det som hemma i min hjärta. Min huset, min hemme, min fritid uttrycket. Livet lyfts att han bygger ötlån. Kom till och bröjd med. Bröjd mitt hjärta. Kom in till rum som är skärd av synd och lek till med. Tog är saknare. Att hos folk är det som vi saknar. Inte gestor. Så Jesus saknar tog vi tar mitt huset, mitt arbete. Och det är ganska gifter, men annars tycker jag att det är dagen där eller bara som single är också tömt utan till. Kom och känn dig hemma efter och inte bara bygg med bygg rikligt med ett år på ytterna. Det är också med det här det var så gott ord där. Make sure that Satan has to climb over a lot of scripture to get to you. Tells you att det är så lätt att Satan och han måste med sin mikrofon att han har klickat på nästa skriftstöd för att komma till kyrkan. Och det gör det Jesus. Tar jag först Jesus så svär Jesus att det är skriftstöd. Kvui, Orð Guds är så kraftmycket. Det är så stor kraft i det. Och Jesus inser att vi ska inte akkurat samma. Han sa löjver över fyrdömen till honom. Och huset att vi känner Orð Guds så väl så är det nämligen att det bor rikliga. Så som det värsta är att lät Orð Kristus att vi var rikliga middeltickare som vänner, som familj, som till personliga. Så tid vi ögon visdomen kunde lära och använda först annan. Vi kunde lära från annan och använda först annan. Från annan vi såg som går andalig visdom och sin inslig görstekar för goda. Vi kunde använda från annan i versen eller att bråta med bibeln och personen eller också det har lärt till. Och tar vi till det så är det att våra hjärter kommer sin indusliga för goda. Så som jag vet att min bön och jag vill undervärja att det är för hur man ska ställa att långt och jag kommer välja att byggas magisk en pastor till själva livet. Dagliga livet och inte bara som det.